Hur de ställer sig till terapi. Vem som städar. Marie Ljungstedt, välkommen hit. Tack så mycket. Deckardrottning får man säga alltid när man träffar dig. Det glittrar väldigt här om den senaste. Ja, det är den tionde boken, ja. Så det skulle vara lite extra glittrigt. Jubileum nästan. Mm. Och den är väldigt spännande. Jag fortsatte att läsa den i natt så att jag inte sov så mycket. Mm. Och sen var jag på annat glitter och såg... Babsan var det väl, va, man såg? Ja, mest i After Dark då. Mm. Mm. Och nu ser man Lars-Åke Wilhelmsson. Fast jag har ju glittrat lite. Ja, du är ju alltid så glittrig. Och har du sytt dina egna kläder också? För du syr ju scenkläder. Ja, men inte det här jag har på mig nu. Nej. Ärligt, inte jag. Och sen är det Sara Sommerfeld som... Det är lite glitter också i ditt jobb just nu. Ja, jag har ju sytt mina egna kläder. Nej, men designat i alla fall. Ja, av ett väldigt speciellt skäl. Ja, framförallt två av plaggen då till den här kollektionen som jag designat som för Mom to Mom går då... Du måste berätta vad det är för något. Mom to Mom är ett klädmärke som är för kvinnor och som kläderna kan användas både före, under och efter graviditet. Så att de är lite... Liksom, de kan funka både före och efter, som sagt. Så ja, jag har ju ingen mage direkt, men jag kan ha kläderna på. Men de görs av ett speciellt skäl, eller pengarna ja, används... Ja, alltså pengarna från då bland annat den här änglapinglan eller bålan som jag designat då för dem går till den och en klänning. All den vinst går till AMREF, hjälporganisationen. Och framförallt då för Stand Up for African Mothers, som är ett projekt som de jobbar för just nu. Som handlar om den stora barnadödligheten som de vill Och där om någonstans så är det också ett stort problem med HIV som jag pratat om alldeles nyss. Så de behöver ju massor med hjälp där. Precis, det är ju ett av deras stora projekt som de kämpar för. Hörrni, då vet vi vad ni håller på med. Ni är fullt upptagna som alla gäster som jag bjuder in. Jag börjar med att skåla. Skål, det är skönt att få lite bubbel. Mm. Jag har haft Katrin Zytomierska och Bingo Rimér här som har pratat om sin relation. Och då vet jag inte hur ni ställer er till det här som vi pratade om. Att det man först förälskar sig är ofta det som man sen får problem med hos sin partner. Kan ni känna igen det? Att det blir de dragen som sen utvecklas åt ett annat håll. Ja, det är olikheterna som attraherar ganska mycket, såklart. Och det är också olikheterna som kan ställa till dig i det långa loppet. Så det är ganska naturligt. Faller man för en lugn person, sa Egil, så kan det bli någonting som sen blir tråkigt. Det som från början var harmoniskt och tvärtom. Jag tror att man får ju det man ser från början. Och sen så är man kanske förälskad och förblindad på ett sätt. Men samtidigt, det som jag tror att de pratade mycket om, det är det här när det kommer in ett barn och det kommer in massa annat ansvar i familjen. Och att då blir kanske de här egenskaperna inte lika roliga eftersom det handlar om faktiskt att ta ansvar i det där fallet. Att ja, men Katrin tar väldigt mycket ansvar för barnen och sätter regler och får dra det tyngre lasset då. Och då blir det inte lika skojigt. Och sen kan man ju då, om man är lite självkritisk, för det hör man ju nu av alla frågor som kommer. Är kvinnor för mycket kontrollfreaks? Så att man måste ha kontroll över barnen och vad de har på sig, vad de äter och... Och vad tycker ni av det ni ser runt omkring er, även om inte du lever precis så? Nej, men det tycker jag är tyvärr så fortfarande att det är väl kvinnan mest som ställer de kraven och reglerna. Jag tror killen liksom tar lite avstånd från det där med barn, trots att de tycker det är jättekul att vara pappaledig och ta hand om unga. Men just de här reglerna tror jag nog mest. Men inte killen lite mer? Men det där grundläggs ju från början tycker jag. Det är därför jag tycker det är så himla viktigt det här när man får barn, att man är hemma båda två med barnet. Det här med delad föräldraledighet. För att jag tror att där grundlägger man ju ett samarbete. Och det handlar jättemycket om samarbete. Att man tar lika stort ansvar. Och där har ju också kvinnan ett ansvar att sätta krav och att också bjuda in mannen. För det finns ju kvinnor också som lite tar på sig den här rollen. Ja, lite själva. Ja, och liksom sådär. Utan det handlar om att om man har den här enkla reglerna att man delar på allt. Jag och min man, vi hade så här när barnen var små. Båda hjälps åt tills allt är klart. Mm. Punkt slut. Hur svårt kan det var liksom. Men så det är svårt för många. Ja, men det behöver inte vara så svårt. Jag tror att ofta gör man det svårare än vad det är. Men det handlar väldigt mycket om ett samarbete som ska grundläggas från början, tror jag. Ja, och att man vågar vara tydlig från början i relation. För det kan hända i början när man är förälskad. Men jag gör det och jag fixar det, älskling. Och säger så. Att istället från början vara tydlig med att låta den andra partnern hjälpa till. Från början. Men i min relation, jag erkände från början att jag är inte bra på att stryka skjortor. Det kan inte jag, så det behöver du inte förvänta dig av mig. Alltså nu, det kanske är lite skämtsamt, men att man är tydlig med från början att inte ta på sig innan för mycket ansvar. Konflikt, ja, och sen blir det som en överraskning då,
tre år senare när bebisen dyker upp att för mannen att jaha, ska jag hjälpa till med det där nu som du alltid har klarat själv? Det handlar också om att man måste ta det här ansvaret faktiskt. Det är ju ett ansvar vi alla har att vara tydliga i en relation. Mm. Man kan ju inte så här stänga in en massa och, nu har han inte gjort det heller, nu har han inte gjort det heller. Så kröker man ryggen och så är man sur bara. Mm. Det funkar ju inte. Man nästan måste... i förväg har bestämt att det kommer bli så här. Och man bygger upp förväntningar som inte infrias så blir man besviken. Istället för att säga så här vill jag ha det och att ha en öppen rak. Men jag kan ju vara självkritisk och säga att jag tyckte vi var oerhört jämställda när barnen var små. Så jobbade jag på Nyhetsmorgon och sen när jag hämtade barnen så tyckte jag de hade så fula kläder på sig. Det var prickigt och randigt och allt som jag tyckte att mina barn skulle vara så fina. Det känner jag igen. Och då bråkade vi jättemycket om det. Nu har du bestämt att du ska jobba med det här jobbet. Du får lämna dem. Nu är det jag som sköter det här. Och, då får och hur viktigt som det blir. Är det? Vad spelar det roll? Alla är ju nya. Alla som blir föräldrar, både kvinnan och mannen, är ju ny som mamma och pappa. Mm. Eller första gången, så klart killen måste få göra fel. Alltså, man måste ju låta då mannen få sätta på det randigt och prickigt, fast de har ju ändå kläder på sig. Liksom. Jag tror där är nog kvinnan de mer känner, men och hur ser de ut då? Jag vet, vad tycker andra? Vad ska andra tycka? Nej, men och sen lite balans i allt, tror jag. Att om man är nu väldigt pedant och saker och ting ska vara på ett visst sätt, att man jobbar lite mer åt att allt inte behöver vara perfekt. Mm. Alltså att det, antingen är man för duktig och gör allting för mycket och för perfekt, eller så är man för slapp och kanske inte gör något annat. Vad tycker ni också? De är ju oerhört öppna, de bloggar och de bara liksom öppnar hela sitt liv och bjuder in människor. Det är ju någonting som också är rätt nytt, att man är så öppen med sina liv. Tack vare. Jag också kritik, för fast jag bara på Facebook har jag bara skrivit att jag är ute och går och att nu var det succé och publikrekord. Och så säger folk till mig, men varför berättar du allt sånt? Och ändå är det inget personligt, det är bara liksom... Mm. Det är väl fantastiskt. Ja, men så jag reagerar lite när jag ser, för då, jag tycker det i längden borde skada alltså, när de öppnar sig sådär jättemycket. Eller är det befriande att det som de säger blir ganska odramatiskt då? Jag tror ju på öppenhet och sen får man ju sätta de där gränserna själv, och det viktiga är att man är väldigt medveten om så att man har satt sina egna gränser så att man inte bara dras in i någonting. Men jag tycker att man bestämmer innan vad man har sina. Generellt sett så tycker jag att det är bra om man ser på samhället ser ut nu jämfört med 30-40 år sedan, om vi bara tänker på den här Jonas Gardell-serien och det här med HIV och AIDS och alltihopa. Alltså just den här öppenheten i samhället som jag faktiskt tycker att blir mycket bättre, att vi kan sitta och prata om problem och man kan prata om hur man har det egentligen. Det är inte bara fasad att det ska vara en fin yta och sen så pågår en massa saker där inne. Där på det sättet tycker jag att vi människor har underlättat för oss själva. Så det är bra att människor pratar, men det är viktigt också att man har de där gränserna tydliga för sig själv. Så att man kan det komma en backlash kanske? Att man men känner... precis, återigen balans, att det inte är för mycket. Nu är ju de här två lika. De gör ju både och skriver. Det vore värre om bara han skrev. Vilket hon är rätt vanligt att en precis. Är mer ute och berättar om allt och andra, den andra tycker. Igår var hon dålig i sängen. Kan man ju inte skriva. Om inte hon skriver samma. Ja, just det, man får en överenskommelse. Vad går vi ut med för blogg idag? Vad drar man gränsen? Om vi tar det som du var inne på, AIDS och HIV. HIV, så har vi ägnat oss åt det här temat den här veckan och hört många olika berättelser här. Och jag själv var med på den tiden och följde den här bevakningen och skrev om det här. Det var ju en tid som man nästan har glömt bort idag. Och nu har Jonas Gardell med sin fantastiska bok och en tv-serie väckt det här till liv igen. På ett sätt som kanske vi behöver påminna oss om. Jag hade en person här som ni ska få lyssna till. Steve Sjöqvist som blev... smittad väldigt tidigt och det var precis under de här åren där man inte visste, det var framförallt en dödlig sjukdom och han hade turen när han var döende att få testa bromsmedicin. Men det han kände och tänkte på mest var skammen. När jag fick mitt HIV-besked så var det liksom att jag fick ju bestämma mig själv att försöka lyfta mitt ansikte, att inte skämmas ihjäl, att inte be om ursäkt för att jag fanns. Och... för det var en enorm skam. Ja, det var en enorm skam. Jag kommer ihåg de första månaderna så var det ju det som var värre.